Lång väg kvar och en annan lång man, det är Christer Engström. Ja, det blir bara värre och värre där nerifrån alltså. Kräfta grinningar. Vilken match alltså. Ja, verkligen. Det känns ju nästan som en repris från semifinalen när SK mötte ukrainska bästen Navi. På den tredje avgörande kartan var just på Inferno och man tog ju ynka, ja, inte ynka, man tog fem runder som terrorister och lyckades ta pistolrundan och vända matchen helt och vinna. Och det var ungefär det som hände nu, fast man vann inte pistolrundan. Ja, det såg lite mörkt ut i början där, gjorde det inte det? Ja, absolut. Det var ju tur för SK att de tog de två sista rundorna som terrorister. Och att de förlorade den kommande pistolrundan var ju sjukt bra insats av Trace för det första. Och det var ju, ja, det ser ut. Men med sex runder i ryggen så kan man ändå vända uppenbarligen. Är det delpan som går till historien nu eller? Vadå? Är det delpan som går till historien nu för delpan har skjutningen? Han har väl gjort det här förut så att säga. Det är inget nytt för honom att skjuta sönder folk med AWP. Men i luften framförallt. Ja, det var ett imponerande skott, men han har gjort det förut också. Han har gjort allting som går att göra med en AWP. När vi ändå snackar Trace så